Vi ska tala om tyngdacceleration i ett VT-diagram och hur man kan få ut mer information i ett VT-diagram än vad vi visat hittills. Och tyngdaccelerationen i ett VT-diagram kan vi illustrera så här. Förhoppningsvis har vi sett den förra filmen där jag visade hur två föremål föll i fritt fall. Här har vi V genom meter per sekund, T genom sekund. Nu ska jag försöka visa hur det såg ut när föremålen föll i ett sånt här VT-diagram. Och när jag höll dem i min hand så började de ju med hastigheten 0. Och sen så kan man ju tänka så här, ja men de fick ju faktiskt högre fart. Ja, de fick högre fart. Tänker man, ska ju inte hålla så då att jag ska dra hit bort att hastigheten går upp här. Det beror på hur vi definierar riktning. Och vi brukar ofta bestämma att uppåt kallar vi positiv riktning. Så då när den faller neråt då så får den en negativ hastighet. Väljer vi den som negativ. Och då ser vi att lutningen på den här nu är ju negativ. Och det är det vi kallar tyngdacceleration. Tyngdacceleration som vi skriver som lilla g. Lika med minus 9,82. Meter per sekund kvadrat. Här är enheten för acceleration. Så att vi ser att den har negativ. Om vi nu väljer att uppåt är positivt och neråt är negativt. Då blir det så här. Men man kan välja tvärtom också. Bara man är konsekvent i hur man använder i en specifik uppgift. Man får inte ändra sig under tidens gång så att säga. Man skulle också, som jag sa då, kunna välja att vi går uppåt här. Men det viktiga är bara att det är tvärtom. Om upp är positivt så är ner negativt och vice versa. Det är det viktigaste. Och jag brukar välja att neråt har vi negativt och uppåt har vi positivt. Det är för att våra koordinataxlar ser ut så. Och det blir enkelt att tänka att den här riktningen är uppåt och den riktningen är neråt. Så håller man det här konsekvent så blir det inte fel. Men så länge man vet vad man gör så har man friheten att välja vilken riktning man vill. Nu så går vi vidare till mer om våra VT-diagram. Och jag tänkte visa ett förlopp när vi kastar ett objekt rakt upp i luften. Så här. Låt säga att jag har den här biten. Och så ska jag kasta den rakt upp i luften. Så. Så den landar sen. Nu börjar vi här med och rita vår VT. Så. Och då kan man tänka att när jag håller föremålet i handen, så fort jag släpper det så har den ju en starthastighet. Så vi börjar här uppe. En positiv starthastighet. För vi säger att positiv riktning är uppåt. Kastar den upp. Och sen landar den igen. Och i grafen här då så vet vi att tyngdacceleration är konstant. Nu är det väldigt bekvämt då att vi har valt att den var negativ. Eftersom tyngdacceleration är konstant så kommer det här bli en rät linje. Och då kan man fråga sig hur lång tid tar det innan den här når min hand igen. Om vi tänker att jag släpper den härifrån, jag kastar upp och släpper den här och så håller jag handen och så kommer den ner igen. Så kan man fråga sig hur lång tid tar det innan den landar. Och hur långt har den färdats då? Kan illustrera det i en sån här VT-graf. Om vi säger att det här är vår starthastighet, V0. Så kommer ju hastigheten minska, minska, minska. Och när den är längst upp i luften, när den här är allra högst upp. Så den faller upp och då har den hastigheten 0 och sen faller den ner igen. Så den har en hög fart och så får den lägre och lägre fart. Och så har den farten 0 och sen får den högre och högre och högre fart igen. Men det illustrerar vi som positiv hastighet, 0 och sen negativ hastighet. Så det visar vi här då. Här borta. Här når den toppen. Toppen. Det är den maximala höjden vi får. Och nu råkar jag veta att om jag vet hur långt det är dit så vet jag att det ska vara lika långt dit. Så drar vi ner den hit här. Om vi kallar det här vår tid T1. Här borta. Då vet jag
Att det är därifrån till dit. Det är så lång tid det tar för den att stanna. Och vi kan ju övertygas om det eftersom vi ser att här har vi en viss hastighet. Hastigheten blir noll där. Då måste det vara lika långt därifrån till dit som det är därifrån till dit. Och då måste den vara lika lång som den är lika lång. Men vi kan också illustrera det här genom att beräkna area. Vi vet att skillnaden i sträcka kan vi faktiskt illustrera med arean mellan kurvan här. Men inte riktigt så enkelt som area. För area kan aldrig vara negativa, men det kan värdet under den här vara. Och det kallar man integralen av den här kurvan. Så integralen av den här kurvan när vi är ovanför t-axeln, det är samma sak som arean. Så om vi tittar på arean av den här biten så kan vi kalla det här t-max kan vi kalla det. Det är när den når maximala höjden. Det tar en viss tid. Så arean av den här biten. Arean av den. Arean av bit nummer 1. Den är lika med basen gånger höjden genom 2. Så det är t max gånger v0 genom 2. För det är ju arean av en triangel. Och det här är samma sak som skillnaden i sträcka för den här tiden. Så vi kan räkna ut hur långt den här har färdats från det att den släppte min hand tills att den kom upp till toppen. Och då vet vi att den måste ju färdas lika långt när den kommer ner. Skillnaden är nu att den arean som är här under, den kommer ge oss ett negativt värde. Så vi säger att negativa a2, den är lika med skillnaden t1 minus t max. T1 minus t max. Det är basen. Gånger den här biten. Som måste vara minus v0. Det är minus v0. Genom 2. Och det är för att när den lämnar min hand. Börjar den på v0. Då hade den en viss hastighet. Och eftersom energi bevaras så kommer den ha exakt samma hastighet precis innan den nuddar min hand eller när den nuddar min hand. Momentanhastigheten precis när den nuddar min hand kommer vara samma som när den lämnar min hand. Så vi vet att den här biten är lika lång som den. Och när vi adderar ihop den och den, eftersom den här kommer ha ett negativt värde och den kommer ha ett positivt värde, så kommer de ta ut varandra. Så skillnaden i sträcka från det att jag kastade upp den till att den kom ner är ju noll. Och det är inte så konstigt. För att det är ju ingen skillnad i var vi befinner oss när vi kastar upp den och kastar ner den. Då är den ju samma position som den var innan. Men det här är inte det enda vi kan illustrera med en vetegraf. Vi kan också lära oss mer om acceleration. Men inte nog med att man kan se sträckan som arean. Och som den negativa arean när vi är under den här. Så kan vi också... Jag vill också veta saker om acceleration. Ska vi se här. V genom meter per sekund. Och så T genom sekund. Ritar jag något som ser ut så där. Och så går vi så. Här har vi nu en vetegraf. Och momentan accelerationen här. Motsvaras ju av lutningen av den här tangenten. Så momentan accelerationen i den punkten. I lutningen på den här tangenten. Momentanaccelerationen i den här punkten. Det är lutningen på den tangenten. Och som vi märker här. Så är accelerationen väldigt hög först. Och sen blir accelerationen mindre. Och här borta. När vi når vår extrempunkt. Då kommer ju tangenten. Vara en rät linje utan lutning. Så i det här fallet. Så är accelerationen noll. Det händer ingenting. Vi har ingen acceleration här. Och här borta, någonstans här ser det ut att börja och framåt så är accelerationen också noll. För att lutningen på den här vt-grafen, den är ju noll. Så här borta är accelerationen noll. Och här emellan, hela det här intervallet, bort hit, så ser vi att hastigheten blir lägre. För först här uppe så har vi ju en hög hastighet. Och ju längre fram vi går, ju lägre blir hastigheten. För vi ser att vi kommer lägre på y-axeln. Så att hastigheten blir lägre och lägre och lägre. När tiden går framåt så minskar hastigheten.
Och det här brukar vi kalla som, det här brukar vi säga är negativ acceleration. Eller något som vi kallar retardation. Så vi har en retardation mellan den här tidpunkten och den tidpunkten. Och det ser vi eftersom hastigheten minskar. I matematik brukar man säga att den är strängt avtagande emellan de här två värdena. Emellan där att accelerationen är noll. Och det var allt jag ville visa om acceleration och tyngdacceleration och vetegrafer just nu.